Runström. Ja, det är en bra passning av Runström också. Nu måste avslutet komma. Mike Sema i mål! Mike Sema, 88:e, kvitterat på Söderstadion. Runström. Liverstam är före. Selimovic är före. Och Mike Sema! Gamla rävarna, så är det Dahl och så är det mycket folk i straffområdet, och här då, skott i mål från Paulinho, 1-0 Hammarby, ett tillslag i straffområdet, takterna sitter i. Eriksson vänt upp. Hittar en fin yta där framför backlinjen. Corniang får tid på sig. Motta inlägget av 1-0. Det är ett självmål från Monday James. Nej, men vilken minut för Monday James. Först. Liten minskning även där. Här nu fasta situationen och lyftningen. Paulinho, stolpen. Och det är mål. Det är mål på returen. Och det är Paulinho. Söderstadion kokar. Löper Sema på bra. Bollen kommer inte dit. Forsberg ser det först nu. Och passningen är för dålig. Bakom Sema som får sätta fart nu. Sema kan skjuta. I mål! Hammarby är 2. Ja, nu är väl Hammarbyarna glada att de man inte hade blåst av. Då hade det inte blivit straffspark. Kan de göra mål på straff? Andreas Dahl. Jajamän, han gör 3-1 och driver ut segern för Hammarby. Mike Sema! Och hittar 1-0 för Hammarby! Mike Sema, vilken uppvisning! Han är bäste mål. Är han som kul? Nej. Simon Helg. Underbart inlägg. 2-0! Mike Sema igen! Här har Malke. Och cykelsparken från Arantxa. Titta vilket drömmål han gör! Sidan, Arantxa, cykelsparkar in, reduceringen till 1-2. Så kan man också premiärmåla på Söderstadion. Ja, det är ett oerhört vackert mål. Och det har sett på Arantxa. Det är perfekt. Det är snyggt. Framöver. En viktig spelare är det för Hammarby. Här kommer nick ifrån Arantxa. Och returen i mål! Hammarby leder med 1-0. Sinan Arantxa. Fjärde målet på 4 matcher.
yta i straffområdet för Sema att sikta på. Han vänder bort Niklas Karlsson. Inlägget kommer också. Här står Helio och laddar. 90:e minuten. Simon Helg drar på volley. Jaha. Det var en viktig match för båda lagen. Hammarby som kämpar för att slippa kvalspel i Superettan och VSK som jobbar mot just kval om fortsatt plats i serien. En seg första halvlek, men energin ökade när Filip Tronér 4 minuter innan andra gjorde det första målet. VSK var starka och Hammarby spelade nervöst efter Västerås 1-0-ledning. Fram till att Mike Sema kvitterade. Och efter det tappar VSK initiativet och Hammarby tar över mer och mer. 2-1 målet och som Mike Sema blir också matchens slutresultat. Och det ser alltså ännu dystrare ut för VSK. Här J Södra kan anfalla en mer ut på vänster, men det är ett läge för Perin. Det var det, Brannemir. Max, ett väldigt bra läge där helt klart. Och säga att skjuta dock. Här kanske vi har 1-1 och så är fallet. Christer Gustafsson straffar året. Och vild vädje utbryter på Söderstad. Vänsterbacken kan utnyttja det hela. Ta sig förbi sin försvarare. Och skjuter skott och det turen i till Hammarby. Och det är Björn Rundström som håller sig framme på det turen. Tre stycken spelare kommer i andra våg. Bra skott. Dahl. Frim och Bortre. Har det mål! 3-1 för Hammarby. Och nu har det ju lossnat. Jag har inte så mycket taktiskt spelrum kvar. Hasse Lindbom, isödda tränaren. Han har fått göra 2 byten, Per Sederqvist. Och så är det slarv från Simon Hell som får dra en Jönköpingsspelare i tröjan vad det verkar. Och det verkar vara straff och det är rött kort till och med. Oj, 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 här händer det grejer, visst han. Simon Hell som står och sover lite granna och så tvingas han dra Andreas Hegström i tröjan som står ut med armarna och domaren ser ju det hela. Gult kort för Helg och han hade sen tidigare då renderade i ett rött kort och straffsparken för Jönköping och ett jätteläge för Nysödra att komma in i matchen på nytt. Andreas Tegström som ju var väldigt svår att stoppa. 32-åringen som värvades in från Fredrikstad. Och det är Branimir Ergota. Ska han gå upp i skytteliga ledning också? Det här kan bli hans 17:e fullträff för säsongen om han slår in bollen i mål. Ergota mot Johannes Hopp. Segrande ur den duellen. Ja, det är frågan vem som går.
Jota kliver fram och gör en väldigt kylig straff som håller på att missa faktiskt. Han försöker chippa in bollen över hopp som går ganska tidigt. Sen har han fått vara första keeper i Hammarby med Shabans oturliga skador. Ja, det är kvinnet läge för Hammarby och det missar. Bomman pekar på punkten och fullkomlig glädje utbryter här. Han är förbi där ute och görs ner. Och tydligare domslut får vi leta efter. Max Forsberg. Och det är väl André Kalisir som är oturskruppe och den som gör att Hammarby får straff. Branimir Ergota satte sin straff i Jönköping Södra tidigare. Ska vi se om Andreas Dahl då kan göra 1-1 i straffsparksläggning när han nu då ska stiga fram. Ställs då mot unge keepern Niklas Helgesson. 20 år gammal bara. Jönköpings målvakt. Dahl skjuter i mål! Och det är 4-2! Inga konstigheter överhuvudtaget. Placerar vi bollen. Paulinho nu. Ja, då lägger han perfekt i steget till Andreas Dahl. Så går han kull och det är straff igen. Hammarby får ännu en straff med Paulinhos pass fram till Dahl. Sitter som en smäck och det kan nu bli 5-2 faktiskt. Vilken kolossalt märklig avslutning på det här mötet. Två stycken straffsparkar och den där straffsparken är ju ganska tveksam, eller? Av den där reprisen att döma, så nästan inte var på gränsen faktiskt. Men domaren Jim Pettersson, han är säker på sin sak och det är väl det som de protesterar för. Ja. Han träffar väl bollen utanför, men sen är frågan vad som händer med Andreas Dahl där. Ja, det är såklart oerhört svårt. Det är lätt att sitta här med reprisen och titta 5 gånger och sen komma med ett bra beslut. Han ska fatta ett beslut fort där nere, huvuddomaren. Och då blev det straff för Hammarby. Verkligen 50-50-läge. Och Mark Sema nu då. Ska han få göra sitt 10:e mål då kanske? För säsongen. Mike Magic Sema gör 5-2 till Hammarby. Och nu har man alltså checkat upp den differensen. Det vi tittar på, för det är 30 sekunder kvar. Ett Hammarby-mål här, ett Hammarby-mål här. Och laget undviker. Och det är mål! Sebastian Borgas tredje mål! Det är 1-0 i den 95:e matchminuten och Hammarby undviker i detta nu ett kval till division 1 när Sebastian Bojasén skjuter och hittar luckan till vänster om Pyrstowski. Perfekt placerad. Och när Ängelholm har tryckt på och skapat möjligheter så är det Hammarby som är mål och Paulinho springer bort till Hammarby-klacken nu för att vädja till åskådare att inte springa in på planen. Och där är matchen slut. Sebastian Bojasens mål gör att Hammarby vinner den här matchen med ett mål mot noll. Ja, det är en otrolig dramatik vi får uppleva i matchen i Ängelholm. Det kunde lika gärna slutat åt andra hållet det här. Så nära var Ängelholm att ta klivet upp i en direktplats till Allsvenskan. Mm.
Och laget undviker. Och det är mål! Sebastian Borgasén, det är mål!